Hej och välkomna till ännu en vlogg härifrån Åland. Hej på er! Som ni ser i bakgrunden har vi en liten del av Bomarsunds fästning. Vi har åkt ut hit idag för att filma och fotografera lite. Det är ju ännu en otroligt vacker dag med strålande sol, varmt väder, lite vind förstås. Så jag hoppas att ljudet är helt okej i alla fall. Alltså det är jätteskönt, alltså det är helt otroligt skönt idag. Jag tycker inte att det gör så mycket idag att det fläktar, för det är ganska varmt, så det är nästan bara skönt. Vi har riktig sommarvärme här faktiskt, trots att det blåser lite. Som sagt, vi sitter vid Bomarsunds fästning. Nu kan inte jag all fakta om det, men det är ju en sån här gammal, alltså en sån här försvarsfästning från 1800-talet. Som bland annat ryssarna har använt sig av också. Ja, tror jag. Alltså, jag tror att det var de som liksom valde att den här borgen skulle byggas. Mm. Och jag tror att den byggdes 1830, om inte jag minns fel. Men den här borgen är ju då som sagt ganska förstörd. Ja. Här är en del av ruinerna, men bakom oss så finns det också ännu flera delar som står kvar. Och den här borgen blev väl bombad, jag tror det var 1854 i Krimkriget, så därför... Ja. Är det här allt som återstår av den? Ja, det är små fragment. Det har ju varit en sån här stor, rund formad fästning. Men det är små delar, murar kvar av den här fästningen. Och det är ju en turistattraktion idag. Så vi tänkte att vi åker ut hit och kollar lite. Jag har varit här en gång tidigare. Men det är kul i alla fall att få se det. Och det är så fint väder så man vill ju komma ut. Alltså jag har ju aldrig varit här och jag har aldrig ens varit i Åland. Så för mig är allting nytt här. Så det är otroligt spännande att få uppleva. Och jag tycker ju om att åka ut i just sådana här ruiner och sånt. För att de har ju en väldigt spännande historia bakom sig. Och jag läste också på nätet att det var som ett slags litet samhälle runt den här borgen. Så folk har ju bott här förstås på borgen och runt om. Så det är som häftigt att tänka att för så lång tid sedan så var det här en plats som var full med människor och liv. Ja, det är ganska häftigt. Och mäktiga vyer och en liten vattenström, eller jag vet inte, en sån kanal som flyter förbi här också. Ni kanske så att den här dagen, eller den här vloggen, börjar vi med att koka ihop lite lunch åt familjen i stugan av det vi hade kvar i kylen. Det blev helt okej! Okay. Ja. Alltså jag tyckte att det var gott, men jag tycker att det mesta pastan är god. Alltså liksom, jag tycker typ om all pasta, så jag tyckte det blev riktigt bra. Men kanske lite för tunn sås, men vi tog liksom vad vi hade. Ja, vi tog vad vi hade. Egentligen vill man kanske ha lite färsk timjan och vitlök och sådana grejer. Och basilika. Ja, men vi, som sagt, vi tog vad vi hade. Lite burk, champinjoner, lök, grädde, tomater, lite sånt. Det blev helt, helt gott i alla fall. Och så åt vi med familjen där i stugan och så åkte vi ut hit sen. Alltså nu blev det ju mitt i allt lite mulet, kanske det syns, jag vet inte. Så nu blev det lite kyligt, jag vet inte vart solen for. Ja. Vi som just sa att det var väldigt soligt, men det kommer att gå lite tydligen idag. Det börjar bli ganska skäggigt också. Om ni har följt våra tidigare vloggar så växer skägget för varje gång. Jag hade glömt hem min rakapparat, så jag får se hur vi gör med den biten, om jag låter skägget växa ut eller om jag kommer över någon liten hyvel någonstans. Ingen aning. Men nu gick solen i moln just här, just nu. Så jag det var tror, lite synd. Ja, det var lite synd, men hoppas vi syns i alla fall. Jag tror att vi börjar vara klara här. Vi har filmat lite med drönaren, filmat lite med all vår kamerautrustning och tagit lite mysiga bilder och sånt som ni kan få se. Så jag tror att vi packar ihop och beger oss vidare till nästa utkikstorn, höll jag på att säga. Jag vet inte vart vi är på väg, men... Nej, det är som vanligt nu när vi har varit här på Åland. Vi har inte riktigt någon plan för dagen. Vi bara åker dit vi hamnar. Ja, åker dit vinden tar oss. Ja, så ni får väl följa med på dagens äventyr. Mm. Så stanna kvar på kanalen.
börja och ska se oss runt lite vad vi hittar här. Ja, vi fick låna syrrans bil idag också. Så vi är ute på lite egen utflykt idag också och tittar lite vad vi hittar. Vi har ju besökt Bomarsund och nu är vi över på Vårdö och ja, vi ska se vad vi hittar här. Ni får ju följa med om vi hittar något spännande. Sinnessjukt fint ställe. Nu kom vi oss ut till ett ställe som heter Båthusudden på Vårdö. Det är så långt ut man kommer, tror jag. Det är en liten vändplan här och vatten, vatten, vatten så långt ögonen når. Så jag tror att vi vänder om här och kanske tar oss tillbaka. Jag vet inte vad det finns att se här, men i alla fall kul att åka runt och se alla vyer. A few moments later. Vi var så snåla på huvudrätten så vi glömde att filma den, tror jag. Men här har vi nu i alla fall efterrätten. Glass med grädde och kolasås ser jättegott ut. Vi sitter för övrigt på Dinos grill och bar mitt i Mariehamn. Jag har varit här många gånger tidigare, men det är en gammal favorit så vi testar på den igen. Och äter middag på Dinos, alltså jag är proppmätt nu. Alltså jag tog tortillas, eller vad heter det? Fajitas. Men det var typ samma sak, det var kycklingfajitas i alla fall och det var så otroligt gott. Många små saker och skålar till att blanda i. Jag tog torskfilé, potatis i en vitvinssås och den var helt också gott. Gudomlig. Ja, vi kan ju slänga in lite bilder också så ni får se. Ja, alltså som sagt så glömde vi ju till fota våra maträtter. Vi filmade bara, eller nej, vi glömde att filma våra maträtter. Ja. Vi tog bara bilder på dem menar jag. Så vi kan ju slänga in bilderna här då istället. Börja klockan var 6 här i Mariehamn och jag tror att vi började den här vloggen ganska sent ändå, så ja, det börjar kännas som att dagen är full för oss här i alla fall. Jag tror att vi sätter oss i bilen och kör hemåt mot stugan. Så får vi se vad vi hittar på ikväll, om vi spelar något spel eller vad vi gör där. Men jag tycker att jag börjar vara ganska nöjd med Mariehamn idag i alla fall. Ja, jag också. Jag tror att det är dags att bege sig hemåt mot stugan. Så häng med! The next day.
det har blivit fredag och klockan är typ 11 på förmiddagen. Igår så fick jag faktiskt ganska huvudvärk på kvällen, så vi var inte så jättepigga på att filma någonting mer då, utan vi låg bara och kollade serie och chilla, så vi tänker att vi fortsätter vloggen härifrån. Ja. Fredagen nu då. Alltså nu har vi ätit frukost och det är en bit in på förmiddagen. Jag blir bara skäggigare och skäggigare. Jag har fortfarande inte kommit över någon rakapparat. Jag misstänker att det händer först in när vi är hemma. Roddy, hår är man också. Men det får man vara när man är på semester. Jag har suttit och redigerat kommande vlogg en liten stund på min laptop. Eller kommande, beror på vilken ni har sett senast och vilken som kommer. Idag är det ju fredag. Det sa vi ju kanske. Jag undrar vad vi ska hitta på idag. Resten av familjen har åkt iväg till Bomarsund för att titta på fästningen idag. Det gjorde ju vi igår, ja. Så därför följde vi inte med, utan vi ska väl antingen stanna vi här och typ njuta av det fina vädret här utanför, typ ligger och solar och chillar och läser någonting. Eller så åker vi iväg på någonting eget någonstans. Ja, det är lite så här. Öppet ännu. Antingen hoppar vi kanske i fiskebåten och tar en liten tur med den. Eller så far vi på någonting eget. Det är som sagt oklart. Jag tänkte i alla fall att jag nu skulle ha gått ut på en sista promenad. Eller det blir väl antagligen sista promenaden här vid stugan. För vi åker ju faktiskt redan imorgon. Eller redan. Vi har ju varit här i 8 dagar nu. Ja. Men det har gått så otroligt snabbt. Så jag tänkte i alla fall att jag skulle gå ut nu en sväng. Ta lite frisk luft och liksom njuta av den här sista promenaden här på det här fina stället. Ja, vi har nog verkligen haft tur med vädret, säger jag redan. Vi ska ju vara här en halv dag till ännu imorgon. Båten går klockan 2 någonting imorgon från Mariehamn. Så vi har lite tid på oss ännu. Det känns nog faktiskt som man har fått varva ner från vardagen hemma och uppleva någonting nytt. Jag tycker man är riktigt harmonisk alltså, i själen. Alltså verkligen. Jag har varit så otroligt lycklig nu medan vi har varit här. Det har varit jättegivande och liksom upplevelserikt. Ja, speciellt för dig kanske som aldrig har varit här tidigare. Ja, alltså det har varit nästan som en helt annan värld fast vi ju är i Finland ännu. Ja. Men det känns ändå som man är nästan i ett annat land för att alla skyltar, allting är på svenska och där hemma så är man ju van att nästan allting bara är på finska. Ja, och vegetationen, alltså naturen, olika sorters träd som inte vi har hemma och växter och allting är så grönt och lummigt och fint här. Det är lite annorlunda natur. Alltså det är härligt på något vis. Det är fläktar lite mer här än vad det gör hemma. Men ja, men det är väl såklart då man är på en ö och det är liksom vattennära. Så ja. Det är väl antagligen därför det blåser nästan varje dag här. Men ingen regn har vi haft. Lite en natt kom det några droppor tror jag. Men annars har vi haft bara strålande sol, varma dagar, ja. Verkligen jätteskönt. Ja, man kan ju inte alls klaga på vädret som vi har haft. Det har ju varit helt otroligt fint. Men ja, ni får hänga med på den här dagen också. Vi fortsätter ju vloggen idag från igår. Så att ja, kolla vidare så ser ni vad som händer.
A few moments later. Jag ligger just nu och njuter av solen och så tror jag kanske att jag ska gå och doppa mig i vattnet lite också. Det känns inte alls så kallt i vattnet idag, så jag tror att jag ska ta och hoppa i lite. Later that same evening. Några firar vi i alla fall fått. Det här är en av de större faktiskt. Nu blir det grillad fisk i stugan och så ja, lite mys och chill. Vi har varit på Pub Niska idag till lunch, det har ni ju alltså, sett. Det var supergoda pizza där. Ja, vi gjorde inte så hemskt mycket annat i stan. Vi tyckte att vi ville spendera sista kvällen här vid stugan. Så ja, vi precis. Åt lunch och kom hit så har vi suttit och på terrassen och myst lite och haft det bra i solen. Jättefint väder. Idag har det inte blåst nå. Första dagen. Så det har varit faktiskt jätteskönt. Men vi kan ju verkligen inte klaga på vädret som sagt under de andra dagarna heller. För det har ju varit strålande sol nästan hela tiden. Ja, vi kan inte klaga på någonting tycker jag. Vi har haft en jättebra vecka hittills. Ja, och Fiskelyckan var ju med oss här också ikväll som ni såg. Ja, alltså nu blir det fisk till sen middag. Det blir stekt fisk som lite tilltugg och så kom det någon bra fars eller någonting på tv ikväll. Så jag tror att vi myser i stugan. Det har inte hänt så jättemycket annat. Vi har haft en jättebra dag bara liksom njutit av dagen. Ja, alltså det var jätteskönt att spendera lite tid här vid stugan också. Alltså vi har ju nog varit här varenda dag, men vi har ju varit ganska mycket bort också på andra äventyr. Ja. Så det var riktigt skönt att spendera sista dagen så här. Ja, och så känns det ju alltid som man filmar allt för lite. Det blir mycket liksom filmat så här vad vi gör kanske, men vi pratar kanske inte om och berättar om allting, men vi gör vårt bästa i alla fall. Vi har i alla fall spenderat den här veckan och njutit och liksom tagit det lugnt. Så det här vloggandet kanske har hamnat lite i andra hand. Men jag hoppas att vi har lyckats fånga det vi har gjort på film i alla fall. Någorlunda bra. Mm. Som sagt, nu blir det kvällsmys i stugan. Lite bastu, dusch. Kanske dricker någon lunkerol eller någonting sånt. Ja, någonting gott. Spelar om vi orkar med det. Får ja. Se.
Vi tänkte bara uppdatera er lite. Jag tror klockan är närmare sig 8. Ja. Eller någonting sånt. Så jag tror att, ja, vi filmar om det händer någonting här och myser i stugan, så får ni följa med. Så ja, det var det. Fiskelycka och kvällsmys. The next day. Nu är det lördag och det är sista dagen för oss här. Vi håller på att packa ihop och ska åka hem idag. Alltså jag mår för jävligt. Jag har haft en så himla jobbig natt. Jag, som ni kanske hör, jag vet inte om det hörs, men jag har jätteont i halsen. Mm. Så jag har knappt kunnat sova någonting, för det har värkt och irriterat. Alltså usch, så himla jobbigt. Mm. Så jag är helt slut. Och jag blir bara skäggigare. Ja, idag regnade det, som ni kanske har sett. Nu ska vi ju som sagt börja packa i bilen och åka hem då. Och det känns... Alltså, ja, hur känns det? Ja, lite vemodigt. Vi har haft en jättebra vecka faktiskt. Helt underbar om man tänker tillbaka på den. Fast vi egentligen är här ännu, så man kan inte tänka tillbaka. Helt fantastisk semester. Alltså, det här var nog en av de bästa upplevelserna och resorna i mitt liv. Alltså, jag har upplevt så mycket, för mig så har ju allt här på Åland varit nytt. Mm. För jag har ju aldrig varit hit förr. Så det har varit så otroligt kul, och som sagt, vädret har varit toppen. Och vi har hunnit med allt som vi har... väl att göra, tycker jag. Ja, det finns ju nog mer att göra. Men ja, jag tror såklart. Att men jag känner mig ändå jättenöjd med allt som vi har hunnit göra. Mm. Så jag tycker det har varit helt otroligt här. Det har varit jättekul. Och det har varit så kul att få ha med er på den här resan också. Mm. Hoppas ni tycker det har varit roligt att få titta in lite på det vi har hunnit filma och göra den här veckan. Mm. Nu bär det som sagt av hemåt. Båten går... 2:00 tror jag från Mariehamn, så vi ska snart åka ner dit. Jag tror att vi avslutar den här 2-dagars vloggen här, och så kastar vi in lite bonusbilder på hemresan. Mm. Det vi lyckas filma under dagen, så får ni se det också tills vi kommer hem. Och imorgon så ska vi hämta hem hundarna från min mamma som har tagit hand om dem. Så det ser jag faktiskt fram emot jättemycket. Och att få träffa familjen igen. Så det ska bli kul, även om jag nog hade kunnat stanna några dagar till här, tror jag. Det har varit så passligt lagom lång semester, så att man hann liksom slappna av från vardagen och tänka på någonting nytt. Så att... man längtar hem lite faktiskt. Mm. Det ska bli skönt att få komma hem, fast det har varit underbart här. Så tusen tack för att ni har följt med på den här resan, och ge gärna den här videon en tumme upp om ni tycker att det har varit kul att få se vad vi har gjort och sånt. Och i framtiden hoppas jag att vi ska kunna ta med er på fler resor. Glöm inte att prenumerera på kanalen heller, så missar ni inga kommande videos. Det kan hända att vi åker på fler äventyr i sommar, så håll utkik. Så tack så mycket och hej då! Hej då!